Ja, tung. Tung fisk. Fan vad gött gung. Här kommer den. Kommer den, börjar vi se. Fy fan. Fan vad gött. PB! Woo! Fin flundra här. Jocke har tagit nytt PB. Woo! Fan vad gött. Ja. Dag tre, Kai. Jajamän. Ja. Tror du? Hälleflundra. Ja. Kör vi på. Ja. Är det då det smäller? Ja, det tror jag. Ja. Det brukar ta ett par dagar för mig att komma igång. Ja, det är helt rätt. Spara det bästa att det är lite senare. Man ska inte bara bränna av allting direkt. Nej, för fan. Ha något att se fram emot. Eller hur? Ja, det kommer bli grymt. Ja, för fan vad grymt, vi har späckhuggare här. Så jävla häftigt. Ja, vad mäktigt. Det är så coolt. Ja, för fan vad grymt. Har ni mätt det? Ha? Och så mackan, sen kanske. Vad grymt! Grattis! Fin flundra här! Jocke har tagit nytt PB! Wow! Vad gött! Var den? Typ 115, någonstans runt det. Okej, riktigt nice. Gött! Bumpfish from far away, whoop! Nice! Ja, gött! Ska vi se, dra den. Känns det bra? Här kommer. Nej, det är torsk. Det är torsk, är det. Det var en torsk. Men det kändes som ett bra. Ja, det är en fin bergstorsk. Var det. Och så precis. Ja, ja, men det är ändå gött med lite fisk. Blir man ju lite pulsig här. Ja, fint. Ja, dag tre här har ju börjat ju fin med späckhuggare och grejer runt båten och sånt. Fisket har varit dåligt för oss. Jocke har ju tagit en fin flundra då såklart. I den andra båten, så det är kul. Och en om det är Kai kanske. Har vi tagit en 18 kilos torsk också? Så det är också riktigt fint. Men vi har haft trögt. Vi har hittat ett större grundområde här som vi driftar över nu. Så får se. Med grejerna igen bara, så kör vi. Detta är fint. Är det fisk på? Jag vet inte riktigt vad som har hänt här. Så, nu ska vi se. Så ja, nu har vi lite fokus här. Här är hälleflundra på! Kom igen nu! Det är vi ganska säkra på för en gångs skull. Trolling. Ja. Jajamän. Det var fan tur att nappa på någonting som har pignat till här lite. Och somna bak i båten. Känns det tungt? Jag kommer med. Men det är väl inte så dumt det heller. Det är så jävla, men det är så grunt. Ja. Det blir så jävla roligt. Ska se. Som vill komma upp här. Det är gott att känna på lite spöböj, va? Där har vi den. Kommer den.
plundran. Ja då. Nice. Nu drar jag igen. Aj, aj, aj. Hej då, hej då. Går det? Ja. Ja, ja. Han ville inte, han var inte färdig. Det är gött. Det är drillen. Och det är flundra. Så jäkla gött. Kommer han. Oj, oj, nej, han dodgade den. Kom hit bara. Kom så, kom så. Så ja. Gött. Sprätte, sprätte. Woohoo! Grattis! Ja, grattis, grattis! Första plundra! Vi mäter han snabbt innan vi... Ja, den är över 80. Ja, det är garanterat. Ja, den är ju meter nästan. 1,09. Ja, gött. Bam! Nice! Ja, vi hade typ tappat hoppet här på dag 3. Vi var nära på att ge upp. Men så small det på där precis, ja, sista driften egentligen, eller ja, trollat har vi gjort, trollat eller flundrat. 109 cm, riktigt gött. Så vi ska ta ett par, ja, ta ett par sträckor till här med, så får vi se om vi kan hitta några fler. Riktigt kul, fan vad gött det är, vakna till lite. Det är gött! Är ni ett PB? Det är ett PB idag igen. Fan vad gött! Den som jag har liksom hittat. The feeling. Ja, det är bra. Men ni hade det bra, fan. Ni gjorde ju rätt beslut av allting. Ja. Men... det har varit trögt ändå. Tills vi fick en flundra nu, det sista bara. Ja, 109 eller? Ja, något sånt. Ja, PB, PB. Garru! Det är gött, blundra. Vad har ni växeln till? Det blev inte riktigt bra. Är grann? Ja. Ja, du är grann. Den är fin. Ja, fan. 20 fick vi den åt. Men jag ska väga, jag ska hämta mig. Vad får vi väga, inte min? Men det är en... Ja, det är fint. Det är fan. Ja, den är mindre än min 20 från hamburgare. Är den det? Ja, den är lite smalare. Min var ja, men jag tror den var 120 lång. Den är inte så lång. Vi ska hämta våg, så ska vi väga. Grattis mycket. Tackar. Crazy Daisy. Kaj, vad har du i våg? Är den i väskan eller? Fick du en fin torsk, Kaj? Ja. Ja. Jag har ett par pb för mig med. Han var gött. Hitt med kardan. Tackar, tackar. Det ser jävla gött. Boom. Yeah. Ja, kommit lite otakt här då med uppdateringar och sånt.
Så det, vi är redan inne på dag 4 här, men jag får väl ta en uppdatering för dag 3 då, som var en trög dag. Ja, på våra båtar, så det som är värt att nämna var väl 2 flundror, en 100, vad var det? 109 och en 125 tror jag. Någonting sånt i alla fall. Och en torsk på 18 kilo. Som är en sjukt fin torsk. Och det sjuka är ju då att den är ju hälften så stor som min stora. Vilket är stört. För det är en 18 kilos torsk, hade varit helt sjukt grymt om inte vi hade fått våra stora as där. Ja, fan. Ja, det var väl updaten på dag 3 där. En trög dag, men ja, till slut så fick vi lite fisk där ändå. Så det är nice. Dag 4 nu då. Ganska sliten hemma. Det är lite tufft att vara ute på havet så pass länge. Många dagar i sträck. Vara uppe sent på kvällar och upp tidigt. Ja. Ja, kanske inte så jävla tidigt, har vi inte kommit upp. Inte jag i alla fall. Så. Men där är de på väg ut mot båtarna. Lasta i lite grejer. Och sen ska vi hålla oss ja, men lite grundare här idag, tror jag. Närmare kampen. Kolla runt här. Kanske trolla lite mer efter helleflundra. Det blev ju bra avslut på det igår. Ja, det är väl... Jag tror det är helleflundra vi är ute efter, så vi börjar i alla fall med det. Och sen får vi väl se om vi hittar på något annat här. Ja, nej, bara häng kvar här. Då kör vi. Så, flundra, kingen är på igen på trolling. Ja, härligt. Fan vad gött det var, det behövde vi. Det var lite som igår, att vi kände att man kanske ville göra nästan. Åh, knarren. Det låter gött. Ja, skönt. Plundran här, vi kom in lite grundare på 6 meter. Så vi höll på att veva upp grejerna här, så kom den och högg precis jämte båten. Det är grymt. Ska man lyckas pumpa upp den här? Här börjar vi se något. Kommer uppåt. Ohoho. Här kommer flundran. Ja då. Den är rätt fin. Ja. Den är fin. Den igen. Du får hänga med. Gött. Satte. Woho! Fan vad gött! Grattis! På den korta delen. Ja, på den korta delen. Mitten. Gött! Fan vad gött! Kolla!
Bam! Fan vad gött. Det var med vi på höllen. Ja. Mr. Flunder. Ja, där kom dagens första flundra upp på dag 4 för oss. Vilket var välbehövligt. Vi har varit ute i bra många timmar nu och dratt lite småtorsk innan, så det var riktigt gött. Och vi kände väl nästan att vi skulle testa på någonting annat här, men ja. Ja, nu är det igång igen. Börjar vi. Bra. Over and out. Vi är inne på sista dagen med fiske här och vi kör i high-tech-båten idag med lite livegivare ombord. Så vi kan se om det är någonting som är uppe och kika på våra grejer. Så det blir riktigt spännande här. Vi får se. Kommer fisk och kolla direkt. Toan är torsk här. Toan är torsk. Släppte ner. Så såg du på liven kom flygande på. Ja. En torsk. Oj, jag lite krokare. Jag höjde på. Nej, jag loffade. Tror det är stort stimme, säg eller torsk. Ska vi förbi oss här. Det är där borta guldet är. Stora fiskarna. Marcus! Är det plundra eller? Vi tror det. Nej, det tror jag. Det nej, tror det vi. Jag ska gå hit och filma. Jag precis började snacka om att flytta på oss igen. Då smäller det. Fan vad gött. Fan vad gött. Oh, det behövs. Woho! Ja. Grymt. Fan vad nice. Tungt är det? Nej, det gick jättetungt är det. Det här ljuga. Ja, jag vet. Det är bara... jag vet. Men det är tugg är det! Fan vad gött är det. Jag har inte dratt någon på detta spöt heller. Nej. Det ser hivskönt ut. Nice. Jag ska kika här lite med... Ja, jag är på botten här. Ser jag på lodet också. Är ni krokar vi det eller den här båten? Ja, i mitten. Där har vi den. Ja, kanske inte helt. Ska se, zooma in. Där kommer den. Där har vi den. På lodet. Inte för att vi såg den innan den högg, men kul, se lite fight. Fan vad gött det är. Bonk, stonk, stonk och bonk. Härligt, härligt. Nu börjar jag syna flundran. Jajamän. Så gött. Hello, lille vän. Hello. Woho! Ja men gött, fan vad gött. Ja det var fan vad roligt. Ja. Bra jobbat. Helst gott, det var gött. Fan vad gött. Tack, tack du. Bam. Ja. Ja, vi ska försöka släppa den här. Ja. Ska jag försöka kanske få ett litet mått på den med. Tack så mycket där. Ja. En meter. Mm. Meters flundra. Fett nice. Kommer den, Marcus. Woo! Fett nice. Var ska jag stå? Vänta, vi får vi ha så vi har solen. Ja, ah, fan vad gött. Så, nu ska vi ta lite kort också. Gud. Ja, jättebra. Så, nu ska du få simma åter igen. Härligt. Så, du är fri. Adios. Mm. Ah, fan vad gött! Gött! Boom. Gött jobbat! Gött! Snyggt!
Härligt. Högst över botten hade du det. Ah, fan vad läckert. Första flundran i båten. Dag 5 på sjön här. Mackan, ta den. Ja, han. Mr. Fiskeguide, Falkenberg. Gött är det. Det kan nog bli större. Ja, det är det. Vi bara börjar med det här. Så när vi jobbar vi oss uppåt här. Så, riktigt kul. Skönt ställe att fiska på också. Inte blåser djävulen på oss här. Ligger i... Ja, det är ett sund som går här mellan Önö och fastland här. Ah, nice. Ska vi anropa andra båten. Säg att vi har bara fisk. Vi är på igen. Ja, bra tag sedan nu, men... Vi har nog en spinnfiskad, va? Ja. Ja, spinnfiskad flundrar på. Det är väl ett riktigt hett område här. Ett som bara den. Är det, känner du någon storlek på den eller? Jag har inte fått en meter. Du har inte fått en meter, nej. Fan, vad nice. Nice. Är det en tung rackare? Ja. Ja, så gött. Fan, vad skönt. Är du värd? Ja. Han är Jesus. Inte med. Det är skönt. Det är bra. Det ska de inte göra. Det ska vara lite fight. Kom igen. Jag tog till vägen här. Nej, ingen fara. Tror jag på mig. Dundra. Upp med dig. Dundra. Han vägrar. Du får kämpa. Hej. Ja, det är bra! Fan, vad nice! Känns det bra? Ja, det är bra. Ja, det är gött. Det är gött. Fan, vad nice. Jag har så mycket pumpor i kroppen så jag vill inte bara... Ja, så jävla lös. Ja, fan vad. Ja, flundra nummer 2 på dag 5. Riktigt bra. Så det är, ja, näst bästa flundradagen än så länge här. Och dagen är inte slut. Och vi börjar precis på denna fina driften här. Så vi har nog ett bra område att driva av ett par gånger till. Och ta ett par smäckisar här. Jajamän. Fan vad gött det. Här flundrar kungen igång igen. Helvete. Är det hett område här? Verkligen. Jag har ju för fasen precis bara lagt en ny drift. Den förra flundra drillen här så ja. Det går ju bra det här. Vilken dag. Kommer han mot mig? Han gör det. Han drar. Så sjukt gött! Fan vad gött! Fan vad gött! Ja, grabbarna där ute med. Vill också vara med och kika lite. Ja, för fan. Den går under båten. En jävla löptur det här, du. Bra träning! Ja, tung! Tung fisk! Fan vad gött gung! Yeah. Jag kan ju nästan tro att du kan det här med flundrafiske. Nej, kom inte för nära. Det är helt galen. Helvete vilken...
Detta blir nog den största flundran jag har sett i alla fall i mitt liv. Ganska garanterat. Han har ju bara slevat upp de andra han har fått innan. Och det är inte dåliga fiskare heller, men... Det här är stopp. Ja, här är det jävla det med bonk. Han har lagt sig på botten bara. Ligger han gott. Men det var en jävla ström här. Tack, ja. Ja, men det här är ju... fastklistrad i botten. Har du dragit den innan batteriet tar slut? Det vet du. Nej, lugnt. Bara ta det lugnt. Drilla på. Fan vad gött. Ja, ah, fy fan vad gött. Fan vad gött. Lite biggie. Biggie big. Woo! Jag tar. Vad har vi för djup? Vi har 17. 19,5. Nej, men. Nej, jag tänkte av det för jag vill inte ha i pinnen om jag behöver köra på åt eller så. Fan vad fett. Fan vad fett. Jag har taggat till. Ja. Taggat till ordentligt. Ja. Nu fick du vakna till det. Nu är det min tur innan jag kör emot. Det är gott. Från att sova till världens fight här. Ah, så läckert. Kom så flundran. Ja, det är en lubb. Ja, vilken bakgrund. Oj, oj, oj. Vattenfall i bakgrunden. Och nu ser vi något här. Stor flundredrill. Och här kommer den. Kommer den? Börjar vi se. Den är rätt stor. Fy fan! Fan, vad gött. PB! Woo! Oj, oj, oj. Ett jävla flak. Den är stor. Ja. Åh, fy fan vad läckert. Nej, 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 jag måste närma mig. En gång till, öppna du. Men, öppna. Ja, det här är jobbigt. Det här är jobbigt. Nu. Öppna dig, ditt jävla avspår. Oh, vilken fight! Vilken fight! Jag kommer inte åt den! Det här är inte... Jag sitter så löst. Ja! Oh. Ja! Ta jävla gött! Dra den jävla! Det var trots det! Det är monster! Klipp av den! Det var 30 pannor stort. 30, det räcker inte. Det är 40. Över 40 är det. 40? Mm. Över 40 kilo är det. Woo! En gång är 40 grann. Ja, nice. En 142 här jämte båten. Kan de vända på sig? Visa sin bästa sida för oss. Oj, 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 vad fin du är. Ja. Hoppa, stort grattis! Ja, grattis! Du har ett kort in i munnen. Är det torsken? Det är torsken. Ja, ja, kunglig. Alla riktigt fina fiskar. Helt fan vad gött. Helt söndertrasad. Ja, läcker. Den ska den ha.
Här båten är för fan tredje flundran landar nu på en kort stund i alla fall, så det är härligt. Riktig huggperiod nu, så vi bara lägger en ny drift och så hoppas vi att vi tar en med. Kanske till och med jag kan få en. Det hade inte varit fel. Jag är sugen nu, fy fan vad det ser kul ut. Jag har klarat. Fan. Dag 5 över också. Sista dagen här på Camp Västerålen med Nordic Sea Angling. Och det har varit väldigt bra. Det har det. Jag har ju tagit norsk rekord på torsk då, ja. Sommartorsk. 37,75. Det är helt sjukt faktiskt. Jag kan fortfarande inte riktigt förstå att den är så jäkla stor. Ja, jag fattar ju att den är stor, men ja. Ni fattar. Och 15 flundra har vi fått upp totalt på vårat gäng. 7 personer. Också väldigt bra, största på 142-43 var det nu det sista vi tog här, så ja, det var riktigt kul, det var ju i den båten jag var med. Tyvärr inte ingen fisk att visa upp för min del på denna sista dag, men ja, tre fina flundror där som jag varit med och filmat då ju, så det är skitkul, verkligen skitkul. Och det är de värda, jag har ju fått min torsk, så ja, jag ska... Ja, jag är så jävla nöjd. Riktigt, riktigt bra resa här. Och ja, tack till alla som har varit här med mig och så. Eller jag med dem. Det har varit jättebra. Superkul. Så tar vi en ny resa nästa år kanske. Vi får ha det gött. Då kör vi härifrån imorgon då. Vi ska tvätta båten och sånt. Det är inte så jävla kul. Men det ska göras. Så det är vad vi ska göra nu. Sen är det bara att chilla lite ikväll och flyga hem imorgon. Så det, ja, prenumerera, like, ja, dela för passen. Hoppas ni har tyckt det var en rolig video detta med. Så ses vi en annan gång. Ha det jävligt gott. Hej på er.